Kära publik! Ikväll ska vi be att få ta er med på en resa tillbaks i tiden. Tillsammans ska vi vända åter till det stora nordiska kriget och våren 1718. Varför har vi stannat? Vad gör vi här? Säg, Per-Åke, vet du vad det är som sker? Ja, jag hörde någonting om ransoner från Steneskans. Och vi ska vänta här till de kommer om några dagar. Hjälp! Niklas, vad har du med dig? Fruntimmer, Nils! Kan du inte se det? Såklart! Så det här han gör hemma! Tjuven! Varför kom du oss så nära? Varför tog du en risk så stor? Titta kring dig, här är fara. Här finns inte någon bror. Ingen hör din bön om hjälp. Ingen tröstar om tårar fäll. Säg mig, äg dock inga skam. Här står i mitt eget land. Käm med vapen, kvass och stick. Ufre grå.